Okay. Men hur vi på till träningarna. Yep. Vi hade tänkt ju, alltså vi, du sa det, det var det. Vi skulle göra en sån hela konka innan och allt sånt. Det gick inte så bra för vi bara ja, liksom det försvann. Så vi var tvungna att göra om den och då tänkte vi det är inte liksom vi vet alla frågor och allting så tänkte vi gör inget sånt intressant. Men vi hade tänkt göra två frågor i alla fall som vi inte kunde göra i bilen. Så de eller Cassandra kunde göra en men vi gör den där borta när vi kommer fram. Så de ska vi göra. Så jag ska göra en och Cassandra ska göra en när vi kommer fram. Ja. Så ja. Ni kommer ha oss ute då, inte i bilen. Så hej då. Vi ses snart. Tja, nu ska vi köra skrik. Ja, jag tänkte rätta den igen. Okej, nu kör vi. Jag är kärn som heter Theo och går i 06 eller pojkar 06. Ah. Och är tillsammans med Gabriel. Va? Ja. Ett problem. Ett problem. One problem. Yes, men nu ska vi in och vi vet inte om vi ska filma här. Stäng av. Okej, vi gör en till video sen efter den här träningen. Nej, men det blir ingen till video utan vi sätter ihop den, Greta. Ja, just det. Det var inget. Hej då.